Ett problem som många generation 1 och 2-ägare till Camaro har, det är framvagnen. Det är ett osynligt problem för många, men det är ofta väldigt rostigt på ramen. Så jag tänkte vi skulle titta på det i dagens avsnitt. Jag ska ta upp lite tips. Jag ska visa lite grann hur man svetsar och lagar en ram. Den här har jag hållit på med på min 68 nu under vintern. Och det är ganska mycket som har lagats på den. Att montera ner en framvagn på en Camaro första generation och även andra generation är väldigt enkelt. Den sitter i karossen med 2 bakre grova bultar i golvet och 2 stycken i torpedväggen och 2 bultar i ramen till kylaren. Så antingen kan man göra som jag har gjort. Jag har monterat ner allting. Då börjar man med grillen, skärmar, innerskärmar och givetvis motor och andra detaljer. Så att det är väldigt basic att montera ner även karossen på en Camaro. Den sitter bultar, det är inget som är spetsat eller behöver skäras loss. Utan det är till att lossa alla bultar så steg för steg, så har du loss karossdelarna och sen är ramen frilagd. Jag tänkte att vi ska gå igenom steg för steg hur man gör när man ska svetsa och rostlaga en del sådana här fusklagningar som jag har rakat ut med på den här ramen. Och här har vi kvar en fusklagning. Man har då lagt, precis som på de andra ställena, en plåt utanpå. Och känner man här på undersidan så är det genomrostat på flera ställen. Detta är nedre bärarmen som ska sitta här. Här är en bult som jag har satt dit. Så här är ju extra viktigt att hålet kommer exakt på rätt plats nu när vi skär bort biten och sätter dit en ny bit. Den kap jag kommer att börja använda är en trycklyftsdriven och jag har en rejäl kompressor som är på 270 liters tank och levererar tillräckligt med ström. Den är på 7,5 hästkrafter. Så att det behövs mycket tryckluft när man ska köra med tryckluftsverktygen och så här. Du behöver lite skyddsutrustning såklart. Bra hörselkåpor. Skydd för andningen eftersom det kommer att skvätta ut en hel del järnfilspån. Och inte minst en skyddshjälm med visir. Det finns olika former, den här är helt okej. Efter att ha kört med kapskivan runt här så långt jag kan. Jag har ju lite problem med en kant här. Och eventuellt får jag ta bort den, men min tanke är att jag med sticksåg ska kunna ta mig runt resten här utan att behöva göra mer extra arbete. Så att nu går vi över till sticksågen. Jag vet inte om det syns så bra, men plåten är 3 mm så den är rejält tjock.
Och här har vi då framsidan där man har svetsat på en extra förstärkning. Och här kan man se hur den har rostat igenom en hel del. Så att den har halverats minst, plåten där. Så jag skulle säga att den har kanske bara varit 1 millimeter. Så nu ska vi ersätta den här plåten mot en ny. Och nästa steg är att rita av den här. Jag har mallen och använder den här som en mall till min nya plåt. Och här är det ju viktigt att få hålet rätt också. Någonting sådär. Så här ser den ut efter jag har ritat av den. Och nu är det bra att ha en plåtsax som är fastskruvad i bänken. En bänksax behövs när det är så här pass grov plåt. Det går att skära ut den med kapskiva eller något liknande. Men det är så mycket enklare att klippa till plåten. Så då ska vi ta vår lilla plåt och klippa till den i plåtsaxen så gott det går. Sen får vi slipa resten. Börjat med första lilla delen. Nästa. Här har vi förlagen och här har vi början på ersättningsbiten. Så det är en del till att slipa till här. Men det tar vi i slipmaskinen istället. Så det börjar likna något sån här är lite slipande kvar. Speciellt här i bakkanten. Lite i ovankant. Och sen ska vi passa in den riktigt ordentligt och nederkanten. Det vill ta lite till. Så efter lite slipande så är plåtbiten klar. Och ska passa med formen. Alltså min förlaga som jag skar bort. Så ser den ut nu. Den passar in bra. Och vi ska göra en liten test med passningen mot ramen också. Jag använder ofta sådana här små magneter som är väldigt bra när man ska svetsa plåtbitar och hålla dem på plats medan man svetsar. Och här har vi då min nya del. Den ska passa in här. Och som du ser så passar den bra och här har jag också gjort en liten kant runt omkring så att svetsfogen ska kunna tränga igenom riktigt ordentligt när jag sedan svetsar. Så nästa steg det är att borra hålet här för den genomgående bulten. Så den som sitter där. Och efter det så blir det svetsning. Känna ett litet märke så jag har något att sätta borret i utan att det kasar runt.
Då får vi se hur den här biten passar nu i förhållande till bulten också. Sitter bra där. Ska prova med rambenet också så att vi ser att den verkligen passar perfekt. Nu när jag svetsar Camaron så använder jag mig av den här. Det är en ESA Brach EMP 210 Pro. Vilket gör att jag kan svetsa alla sorts material inklusive om jag skulle behöva aluminium. Och även pinsvets och så vidare. Så att det här kanske lite överdrivet. Om du ska svetsa första gångerna så kan du köpa en betydligt billigare svets. Men den här är väldigt pålitlig och bra dessutom, så att jag är nöjd med den och kan rekommendera den om du skulle behöva köpa en svets. Prisläget är lite osäker på, jag tror det finns kampanjer på runt 12 000 eller däromkring. Men vi kör igång den här, så tänkte jag visa hur jag ställer in den lite kort. Jag har redan satt på gasen och jag kopplar in 220 ström. Kommer fläkten att gå igång så den kommer väsnas lite grann. Inställningarna är väldigt enkla. Strömbrytare på baksidan. Slå på den. Displayen är väldigt överskådlig och det är väldigt enkelt att ställa in den här. Jag kan se att jag använder den för metalljärn. Och jag har 0,8 mm tråd och jag har argon plus 18% koldioxid som gas. Och just nu är den inställd på 2 mm, det är det jag har använt tidigare. Och kan här då justera hur genombränningen ska bli också genom att vrida på rattarna. Och är det så att jag ökar upp den här eller sänker den, så får jag en svetsfog därefter. Så väldigt smidigt. Och vill jag nu svetsa lite grövre material. Här har vi 3 mm som den här plåten är. Så kan jag ställa in den med en trådmatning här på 8 meter per minut. 8,3 med 3 mm. Jag kan öka på den här lite grann om jag vill ha snabbare trådmatning. Och samtidigt så ökar volttaget något för att kompensera. Så här lite grann vad man själv känner för att använda. Så att jag börjar lite försiktigt här på 8,4 kanske. Och har den på normal genombränning. Skulle jag märka att det behövs så kan jag öka upp här. Men nu har jag ju en lucka runt plåten så att säga som svetsen ska kunna tränga igenom ändå. Så vi nöjer oss med det. 3 mm, matningen är 8,4 och voltet är 19,8. Och då kommer det ge en ganska så vanlig genombränning. Jag har spänt fast min lilla metallbit här med 2 stycken klämmor. Och vi kan göra en sista check med bulten att den sitter rakt och bra nu. Så det inte blir några missöden så jag måste göra om sen. Där sitter den. Ser ut att sitta väldigt rakt och bra. Lite utrustning som man behöver när man svetsar. Svetstång. Alltid fördel. Man kan knipa av den exakt så tråden blir en liten bit utanför munstycket. Rekommenderas. En bra svetshjälm. Som gör att den är automatisk avbländning så att man ser klart och tydligt igenom. Och sedan så när svetsen går igång så mörkar den glaset. Ett par rejäla svetshandskar. Och vad jag kommer börja med nu det är att sätta några punktsvetsar. Som gör att den stabiliserar sig, plåten. Och därefter så kan jag svetsa hela fogar. En del väljer att sätta punkt i punkt också. Det är en variant och sen får man slipa ner det. Slipa kommer man inte ifrån oavsett vad det är man gör med det.
Och det kan ju vara en liten nackdel kanske med migsvetsar att de är ganska hårda fogar, så det kräver en hel del slipande. Så, då ska vi se. Några vanliga nybörjarmisstag man gör, det är antingen att man har för mycket ström eller för lite trådmatning, eller tvärtom. Och då får man inte det här riktigt fräsande ljudet som gör att det blir en bra svets. Så att nu är det bara att fortsätta och ta sig runt hela här. Och en del föredrar att kyla ner emellanåt också, eller bara ta en bit och sen så ta på nästa ställe en liten bit. Det kan vara rätt klokt, speciellt när det är tunn plåt. Nu är ju det 3 mm här, så den klarar en hel del. Men vi kör på här. Vi kan ju se här att här börjar det bli lite bättre inbränning på svetsfogen. Så att jag känner mig ganska så nöjd så långt att slipa ner det här, och ska även titta på baksidan sen så att vi har fått en total genombränning på det. När jag slipar ner så använder jag ganska ofta en sån här liten vinkelkap som är tryckluftstriven. Jag använder också lite andra verktyg förutom väsnas ganska mycket och behöver en rätt bra kompressor. Så att vi kör igång detta jobbet nu. Så här ser det ut nu, så långt jag har kommit. Och om vi tar fram hur det såg ut ursprungligen, så var det ju den här sönderrostade delen som satt här, som var fusklagad. Man hade punktsvetsat lite plåt runt. Så om vi gör så här nu, att vi tar och monterar den. Så kan vi se, så satt den från början, och tar vi nu en tuschpenna så kan vi markera hur den satt. Runt plåten.
Ungefär sådär. Så här kan vi se plåten som jag då har bytt ut. Och hålet jag borrade. Så att nu är det bara att fortsätta på samma sätt med den andra. Några av delarna som jag har fått kapa bort från ramen och sedan ersatt med ny plåt. Och som du kan se här så är det ju väldigt mycket upprostat. Och tidigare ägare har då löst det genom att lägga på en sån här bricka och det går att köpa som kit. Och sedan punktspetsat lite grann runt om med lite olika resultat. Inte speciellt snyggt kanske. Och dessutom så hamnar ju då ramen i lite fel höjd för den här bygger upp några millimeter. Så förutom de här 4 hålen där bussningarna sitter och här är de gamla bussningarna och som du kan se så är de ju väldigt långt gångna. De har ju gjort sina sista dagar. På Camaro generation 1 och 2 så är det en subframe, det vill säga att det är en delad framvagn. Vilket gör att det inte är en hel ram utan ramen slutar och är bultad i golvet och torpedväggen. Och det gör ju att allt som har med framvagnen att göra blir ju extremt känsligt. För är det då dåligt, kanske rostigt, om man inte har gjort ens fusknagningar så är det ofta stora rosthål. Som gör att de här bussningarna, de mer eller mindre, de håller på att trilla ur hålen. Och då får du ju risk att du får sämre vägegenskaper såklart. Och i allra värsta fall så är det ju en säkerhetsrisk att ramen kan mer eller mindre trilla bort om du hamnar i en kollision. Så det där är ganska så okänt för många att titta över. Man kan antingen göra som jag, ta bort hela framvagnen och renovera den. Eller så är det så att det inte är allvarligare utan man faktiskt har okej ram. Men bussningarna är slitna så kan man byta bussningarna på plats på ramen. Men jag skulle rekommendera dig som kör generation 1 och 2 att titta över det här så det verkligen är bra. Här är ena armen som är till torpedväggen. Och tittar man på undersidan så ser man ju hur rostigt det var. Det var inte mycket plåt kvar. Så här har jag då skurit ut, jag är inte riktigt färdig med det än, jag ska fortsätta. Och la in ny plåt. Och nästa steg det är då att jag ska borra hål här också. Och fixa till lite grann det hålet som inte är riktigt färdigt. Och då gjorde jag mallar i min 3D-skrivare. För att sen ska veta exakt var hålen ska vara. Så här kan jag sedan då placera ut mallen. Och de här har jag tagit fram så att du kan köpa dem också till en billig slant. Och sen en styrpinne. Så vet jag exakt att här kommer hålet att vara. Och likadant när man tar andra sidan. Då är det bara till att vända den om. Och göra samma sak där. Montera den i hålen. Se till att den här linar upp exakt runt om. Längs med kanterna. Rita cirkeln. Med den här speciella pennan. Det är vanlig byggpenna kan man kalla det. Med lång spets. Sedan har jag den här lilla pluginen som jag också sätter i. Så jag får exakt centrum på mitt hål. Så. Jag har nu gjort hålet exakt där det ska vara för att sedan passa in. Och det är väldigt viktigt att de här hålen passar in korrekt eftersom de ska sitta mot brandväggen på bilen. Och de bakre ska sitta mot golvet. Så jag ska också göra dem strax.
Så, då var slutligen även fjärde hålet borrat. Jag ska sitta här. Och pass på, men det ser bra ut. Och det monteras ihop på det där sättet. Så nästa steg är att jag ska provmontera framvagnen. Tillfälligt, bara så att jag ser att alla passningar är korrekta. Sen får jag fortsätta med svetsarbetet som är på ramen. Och åtgärda de detaljer som är kvar att laga. Därefter så är det dags att slipa ren den här så att jag får bort rost. Den är ju blästrad en gång, men jag har ju valt att arbeta med den under tiden och sedan så blir det en ny rost ganska snabbt. Så att det kommer att slipas rent före lackering. Jag hoppas du har gillat avsnittet om hur man svetsar och lagar rost på en framvagn. Det här är ju till en Camaro 1968 års modell, men samma princip gäller ju för alla framvagnar. Gilla gärna avsnittet så blir jag glad, och har du frågor eller funderingar så får du gärna kommentera. Och glöm inte att prenumerera så att du får se del 2 när ramen är lackerad och ihopmonterad och slutligt klar. Så tack och hej för denna gång.